Tjena allihopa och god fortsättning på, eller ska vi säga, god jul i de här tiderna helt enkelt. Hur mår ni och vad ska ni göra? Får ni slänga kommentarsfältet så blir det bra helt enkelt. Ja, jag kommer ha lite premiär på detta här med lilla mini uppsittarkväll. Johans version av uppsittarkvällen helt enkelt. Som sagt, vi får se hur lång den här blir, hur lång visen blir. Jag ska försöka få ihop delarna tillräckligt så bra jag kan. Men jag kommer säga lite vad jag kommer bjuda på helt enkelt i dagens lilla uppesittarkväll. Jag har faktiskt spelat in videos för ett tag sedan. Idag är det dagen innan julafton helt enkelt, så jag kommer att premiär på det idag. Och jag spelar faktiskt in visen idag också den 23 december, så det är lite roligt faktiskt. Det här, alltså det här delen helt enkelt. Ska jag klippa ihop det så ska vi se om det blir någonting åt helt enkelt. Jag har försökt att komma på premiär. Jag kommer sitta i chatten och småchatta lite mer. Jag hoppas att det också mår bra förresten. Jag kommer att bjuda på lite små olika klipp. Små klipp på YouTube. Speciellt är att jag kommer att filma in ibland mitt rum som jag brukar filma. Så det är inte så stor del helt enkelt av det. Och sen ska vi faktiskt inte glömma att tända ljuset. Men det kommer vi göra i slutet av videon helt enkelt, som sagt. Men jag hoppas att ni kommer att ha en fantastisk, underbar, bra kväll med mig. Det här blir min lilla uppstånd kväll sagt. Min lilla förinspelning av julen helt enkelt 2023. Det är faktiskt min första uppesittarkväll som jag gör i år. Så det ska bli väldigt skönt och väldigt spännande att se hur det blir. Men vi kör väl helt enkelt. Kommer att blanda och ge lite småklipp till er. Så att så stanna kvar och häng med helt enkelt. Så tänker jag att vi kör väl helt enkelt. Så över till Johan helt enkelt. Tjena allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag är alltid lika glad och alltid skrattar alltid bland mina videos helt enkelt, så det är underbart. Ja, det börjar sagt närma sig jultid här nu. Det är några dagar kvar. Jag spelar den här visen helt enkelt, så det är lite kul. Jag tänkte jag ska faktiskt testa mig någonting i en video. Något sånt här konstigt choklad. Det är något Diablo No Ari Sugar Milgor Chokladen Hazelnutten. Står där. Det ska bli spännande. Det ska vara något med mjölkchoklad med en typ med hasselnötter. Om jag minns rätt helt enkelt. Det är spännande att se hur det smakar. Hur är ni om när det gäller så här nya saker? Gillar ni att testa nya saker? Och jag har som sagt litet sår där, men det finns inte. Vi tar ett litet ut så här. Så. Luktar billig mjölkchoklad. Jag kommer ihåg att spela in en visen i för ett tag sedan när jag testade billig mjölkchoklad. Ja. Och det var inte gott. Så ut så här. Inblick så här. Påminner man faktiskt lite om rispuffar, så det här choklad från rispuffar choklad. Eller om svetsenöt, men mycket av rispuffar choklad. Jag förväntar mig inte att det inte ska smaka likadant, men det är bara att köra, helt enkelt. Speciell smaken. Smakar mycket kakor då. Det är nog inget jag skulle precis ska köpa direkt igen. Bara en inte. Nej. Det betyder sig faktiskt. Man känner så nötterna, det gör man ju. Men nej, inget jag ska köpa igen precis. Mocka. En sån billig choklad. Ja.
inte så närheten av toppchokladen helt enkelt, är de inte. Så en för att vara generös, för en generös invirus, så säger jag faktiskt från 0 till 10 en, ja, en 3 av 10 helt enkelt för mig. Korrekt. Ja, lite så. Bitter i smaken tycker jag. Men, ja. Ni får också skriva om ni gillar sån här choklad helt enkelt. Om ni har smakat den här, hur tyckte ni då? Nu var den rätt billig. Sålde och att, ja men 10 kronor stycket eller vad. Hade kostat, om inte 29 spänn för choklad. Jag tänkte jag då skulle det vara rätt hög kvalitet på choklad, trodde jag först, men nej. Ja, det blev en icke bra choklad alltså. Video. Men jag hoppas att ni gillar min video där jag testade Diablo, Northern Sugar and Milk Chocolate and Hazelnut, White Switzerland from Steva. Ah, ja. Whatever. Så hörs och syns vi i nästa video. Så glöm inte like, kommentera, prenumerera, subscribe, så hörs vi. Hejdå! Ja, då är jag tillbaka igen. Då fick ni se Johan testa lite choklad helt enkelt i en video. Ja, som det kan gå helt enkelt. Nu ska jag faktiskt Johan igen få bjuda på en liten sång helt enkelt, som han spelat in för ett tag sedan. Så det är också en liten, ja men ni får, jag tror att ni känner igen låten helt enkelt. Det är lite, nu blir det lite karaoke helt enkelt. Så över till Johan igen. Tjena, I'm back here igen. Ny video på kanalen. Och i dagens video så tänkte jag faktiskt sjunga en låt som heter Sing of Rosor. Så jag hoppas att ni kommer att höra ljudet rätt bra. Det gör så gott jag kan. Fast, ja, men vi kör helt enkelt. Glaset är halvtomt just nu. Halvfullt om du varit här. Dagarna går men vill aldrig ta slut. Jag önskar jag var där du är. Gatorna ekar av dig. Minnen som alltid finns där. Allting jag ser är en film av oss två. Har fastnat i vår lilla värld. Jag ska göra en säng av rosor. Jag ska tända varenda ljus. Jag ska spela den musiken som du alltid brukar sjunga. Jag ska göra en säng av rosor till dig. Stockholm är gråare nu. Sommaren gick allt för fort. Nu nattlas våren och snart är du här. Har längtat mer än du någon tror. Jag ska göra en säng av rosor. Jag ska tända varenda ljus. Jag ska spela den musiken som du alltid brukar sjunga. Jag ska göra en säng av rosor just till dig. Ja, det var den lilla fina karaoke versionen av Sing of Rosor. Ja, det här var ju en snabb kort liten video på kanalen helt enkelt. Och jag hoppas att ni har så
om ni gillar låt får ni också skriva helt enkelt. Eller i chatten här eller nu när jag kommer att premiär på det här eller när jag klippte ihop alla små delar på uppsidakvällen. Så jag hoppas att ni gillar den låten helt enkelt. Ja, jag hoppas att ni gillar min video på min kanal. Glöm inte att likea och prenumerera. Subscribe på kanalen. Så också syns vi i kommande video. Jag lovar. Sköt om mig och var redo med där ute. Så hörs vi. Hej då. Tjena. Jag försöker variera vinklarna så man kan få en bra vinkel. Kan vara så mycket bättre. Jaja, nu. Hur tyckte ni om den versionen där Johan sjöng? Ja, jag sjöng ju. Jag sjöng Rosor. Sjöng jag för ett tag sedan. Lite gott vatten. Jag tänkte jag får dricka någonting i uppsidakvällen. Jag skulle ha druckit glögg, men jag sket jag i det stället. Jag tänkte ta lite vatten, Rico. Ja, men som det kan gå helt enkelt. I hans video. Och ja. Det är kul. När man får lov att bjuda på sig själv helt enkelt. Så är det. Jag hoppas att ni har det bra i chatten där nu, gott folk. Snart är det julafton. Och det går väldigt fort. Det är faktiskt julafton imorgon helt enkelt. Det är tiden går jävligt fort som sagt och jag förstår inte att det redan är 2023 och julafton idag imorgon helt enkelt. Det går fort. Jag satt här och tänkte för några månader sedan att det är långt till julafton, men tiden gick så fort. Jag satt också och pratade med en kompis i början av december. Och då sa jag till min kompis som brukar vara med i min stream på YouTube. Mercy heter hon. Charlotte är Mercy. Det är typ 3 veckor kvar och sånt sa vi. Då och pratade då. Det är 3 veckor kvar till julafton och sånt sa vi. Och helt plötsligt igår så sa vi till varandra. Det är inte klokt, tiden går fort. Det är inte mer än 2 dagar kvar till julafton, helt enkelt. Ja, det är helt sjukt. Ja, det går för fort nu, tycker jag. Man blir äldre och äldre, helt enkelt. Men jag försöker leva med livet så gott det går, helt enkelt. Man får ju leva livet ut, helt enkelt. Man får leva så gott man länge man kan. Skämt åsido, helt enkelt. Men man får ta vara på livet, helt enkelt. Får man göra faktiskt. Och vara rädd om varandra också, får man göra faktiskt vara. Det är väldigt törstig här nu, så att, ja. Och idag kommer jag även att spela bingolotto. Uppsittarkvällen, brukar ni göra det helt enkelt? Så får ni skriva här i chatten om ni brukar spela bingolotto på uppsittarkvällen. Eller hur brukar ni fira eran dagen för doppardagen? Eller hur brukar ni fira helt enkelt 23 december? Man brukar alltid fira lite extra inför julafton morgon. Ja. Det var kul. Jag kommer att bjuda på en video till helt enkelt. Innan vi kommer att köra finalen helt enkelt. Det blir 3 små klipp. Och nu, i den här videon som kommer komma här nu. Så blir det en liten pusselvideo. Jag ska göra ett litet ljudkort. Jag har gjort en video innan. Det är därför jag inte gått ut och lagt ut visen på ljudpussel. För att jag spelade in det för typ en vecka sedan. Så att så därför har inte den kommit ut helt enkelt. Det blev inte så jättemycket pusselvis i år. Men han kommer komma ett litet snabbt enkelt, ett litet fint julkort helt enkelt. Så att det blir en liten pusselvideo också i uppsittarkvällen helt enkelt faktiskt. Det är aldrig fel helt enkelt. Så att över till Johan helt enkelt. Tjena allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Ja, då blir det ett litet julpussel. Och jag tänkte faktiskt bjuda på ett litet snabbt julkort. Ett enkelt julkort man kan göra. Och min tomtelur är som vanligt på mig, så det är nice. Så att ni den behöver ha, jag har tagit ett hårt kartongpapper. Så, ett kartongpapper, eller valfritt papper. Ska jag bara klippa ut med remsen sen. För att jag inte hade ingen annan färg i det pappret. En sax.
Så lite valfria färger på pennan. Jag har tagit orange, röd, gul och blå helt enkelt. Så jag börjar med att klippa ut de här remsorna först. Helt enkelt. Så jag har typ ut helt enkelt här. Jag tänker att jag kan ju dela det på. Jag gör ett litet fint julkort tycker jag ska göra. Kan man göra. Man kan göra på enkla vis också att dela det med klippa man och klippa. Så blev det lite sånt här julkort. Sånt. Så kan man frisera lite grann typ så här fint. Oj, nu, så, jag får göra så här. Ursäkta, det kan alltid hända en video. Sorry. Det var min kompis som ringde mig, men jag har satt den på stör ej, så hon skulle kunna ringa mig tillfället igen. Det blir så, jag visar gången helt enkelt. Så, nu har jag gjort så här. För att se att jag har gjort lite fina kanter då. Då tänkte jag att jag ska faktiskt ta den röda pennan. Så kan man skriva här inne. Något fint. Jag tänker att jag kan börja med att skriva. Så här skrev jag, vänta. God jul och gott nytt år, helt enkelt. Kan man ju rita lite fina. Man kan ju rita en liten paket kanske. Ska jag göra nu. Ska ni se nu hur det kommer bli. Ni ska få se hur resultatet kommer bli sen. Kommer att lova. Kommer bli så fin. Det är typiskt att man, när man väl spelar en video på YouTube, då ska min kompis ringa mig. Men jag har sett igen sen att jag håller spela en video. Så. Då får ni se hela skapet enkelt från början till slut helt enkelt. Så. Det ser ut så här. Nu syns det lite så här med genomskinlig, men det gör ingenting.
På så första sidan ut så här har jag hittat en liten gran. Det jag kan lite bättre, men ja. Och sen skrivit det här. Och sen gjort lite en julgran. Och så lite små paketer där. Och sen har jag övergjort lite små paketer också med julgran helt enkelt där. Om man säger. Så hela den här blev så här. Jätteny idé faktiskt. Ett enkelt snabbt pussel. Det gör man kanske max på kanske ja, 5-10 minuter. Vill man lägga ner det kanske en kvart 7 minuter. Om man vill ha lite mer finare. Men ett litet snabbt enkelt julkort nu för jul. Ja, men jag hoppas att ni gillar min snabba video där jag gjorde ett litet julkort. Där jag, en liten julkort, nu en liten pusselvideo helt enkelt. Så glöm inte likea, kommentera, prenumerera också. Så hörs vi och syns vi i de kommande videor som helt enkelt, som jag alltid brukar säga. Så hej då allihopa! Tjena allihopa! Då är jag tillbaka här igen. Ja, tillbaka på samma plats som sist. Och då ordnar jag, varför har jag en gitarr för? Jo, jag tänkte faktiskt nu att ändå avsluta den här uppstakvällen med en liten låt. Jag tror att alla känner igen den, faktiskt. Så jag tänker att jag sjunger jullåt och sen kommer jag över till ett ljus. Och sen så tänker jag att vi avslutar uppstakvällen. Som sagt, jag sitter igen med tomteluvan i en back. Så jag tänker bjuda mig själv helt enkelt och se vad det går helt enkelt. Jag är inte så jättebra på att spela gitarr. Jag har även ett litet munspel med. Vi får se om jag kommer använda det. Jag är inte säker, vi får se. Så kör vi. Vi går på att sjunga en låt med Rudolf med röda mulen. Den går väldigt fort helt enkelt. Så att vi kör igång helt enkelt. Kör vi. Rudolf med röda mulen heter helt vanlig ren som har blivit kall om mulen. Där kom den röda sken. Rudolf fick alltid höra säg hastigt innan jul just då att han blev rör om detta är en sak som man kan förstå. Men en mörk julaftonskväll kom det far han sa: vill du inte hur av sig med din lyser upp med mig allt sedan dagen grenen tomten släggade far. Rudolf med röda mule lyser upp till tomten far. Som sagt, jag är inte jättebra på att spela gitarr, det är jag inte. Men jag har försökt helt enkelt. Jag hoppas att ni hörde mig sjunga helt enkelt. Jag tänker att vi ska ta en låt till. Tänker jag mig. När det är julafton imorgon. Som den 24. Så jag tror att ni kommer känna den låten också. Räven raskar över isen. Jag tänker att då får jag använda min lilla munspel helt enkelt. Så. Räven askar över isen. Räven askar över isen. Får jag lov och sjunga flickornas visa. Så har jag flickor när de går och när de sticker och när de spår. Och så får vi lov och sjunga flickornas visa. Räven askar över isen. Räven askar över isen. Och får vi lov att sjunga gossarnas visa. Så är jag gossarna där de går och där de sitter och var de står. Och får vi lov
och sjunga gossarnas vista. Tack så mycket. Tack så mycket. Jag hoppas att ni gillar det jag sjöng helt enkelt. Lite vatten igen. Innan de kommer de avslutande minuterna. Nu ska det bli lite spännande. Nu ska jag faktiskt få tända adventsljuset. Så vi gör en lite bättre plats. Så. Och nu så ska jag faktiskt fira in den fjärde advent och även julafton helt enkelt. Så att jag tror jag ska söka mig första gången, det gick inte. Vi tar sista gången nu. Ni vet, jag med ljus är inte de bästa kompisarna precis helt enkelt. Ja, låt oss tända vårt tredje adventljus helt enkelt. Och nu har jag tänt ljus här nu helt enkelt. Minns vi julafton som igår. Som sagt, jag hoppas att ni har haft en trevlig och mysig stund med mig helt enkelt. Och hoppas att ni har haft det trevligt i chatten också, helt enkelt. Jag tycker det har varit väldigt kul för vår konferensier, vad det heter. Jag har bjudit på tre avsnitt helt enkelt av videosar. Där jag har tyckt den var rätt bra. Och jag hoppas att allt har funkat med allt helt enkelt. Vad ska man säga helt enkelt? Julen närmar oss helt enkelt. Det är inte många timmar kvar till det julafton 2023. Det går fort när man har kul helt enkelt. Som jag brukar säga. Jaja. Men, jag hoppas att ni mår bra och har haft en trevlig stund med mig. Så vill jag önska er allihopa ett trevligt och en bra julafton från oss alla till er andra, en riktigt god jul. Hej då!